samt om med vart de kör. Det var en liten pyttelutbit. Ja, titta, den bara drar för hon. Vad är det för bil? Looky, looky, big birdie. Kolla vad som händer. Nu är jag vid tunneln. Ta ett djupt andetag. Kolla andan. Nu blir mörkt. Mörkt. Här sitter jag med solbrillen på. Coolaste kamikaza. Här står det. Nu åker vi. Ein unschweinzig. Det här är nästan vad man skulle kunna kalla en stau, Gunilla. En stau? Stau, det betyder kö. Stau. Har hon lärt sig av Rolle. Raus. Achtung! Så här ser det ut när man åker bil på Achtopan. Det är ganska många tråkiga gråa hus så här. Ja, Tommy kissnödig. Ja, så här är det. En blå. Blå lastbil. Här kom den Audi. Kommer över till Mäscha och jävlar dammar isen. Kolla BMW'n. Vadå? Nu kommer BMW'n. Värsta BMW'n bara. Värsta. Och här kommer en Mäscha-edus. Och nu kan man ge sin stävling. Vad tror du det kommer för bil nu? Det kommer en Opel! Ja, det är spännande. Jävligt spännande. Nu kommer en Golf! Här kommer en elbil om så här. Kommer en gubbe och cyklar? Ja, jag står still. Ja, tänk om ni hade varit med. Vad roligt ni har haft då, hörni. Kolla. Pontoner. Nu kommer det pontoner. Plutoner. Vart sover man då? Ja, där uppe. Där uppe nu. Plutoner. Nu är ni plutonerna. Jag är kissnödig. Kolla, här är plutoner. Som Katti skulle ha sagt. Pluton. Nej, det är pluton. Protoner och neutroner. Nu Gunilla, nu åker vi här på en bro. Vatten. Vatten. Ja, det här är en kanal. Det här är säkert Donald. Eller? Är det här Donald? Ja, Ren, ja, du som är i Frankrike, eller? Nilen. Ja, Nilen. Das Nil. Das Nil. Das Nil, det tror jag. Kolla. Här kommer Volvo. Tysk Volvo. Tysk Volvo. Stortysken är det där nästan. Jag är kissnödig. Ja, jävla tjat. Det är du som kör, så du får köra. Här kommer en till. Det var en konstig. Vad är det där för dess auto? Den där. Eos. Eos. Volkswagen Eos. Det är min kamera. Volkswagen Eos. Så här ser de ut i Tyskland. Ja, ganska fin. Här bakom kommer en ordinär jävla fucking Passat. Ja, nu har vi kollat bilmärken en stund. Ja. Det var ju kul. Ja. Såna här finns det gott om. Vindsnurror kallas de för. Ja. Syns den inte bakom trädet? En Karlsson på taket grej. Som Karlsson på taket. Titta där, vilken konstig bil. En BMW. BMW. Cabriolet. Men nu kommer det. Här kommer Karl Ernst. Han heter så när han som körnar bil. Här står det. Nej. Nu pruppade Tommy. Det vart det jobbigt. Nu måste den öppna rutan. Nu tror jag. Hur gör man? Åh, vad härligt. Vad naken.